efter en strykning har vi 14 ekipage kvar bakom startbilens vingar. De kommer här ur svängen, 100 meter kvar till start. De är iväg. Invändigt ett Bilbao. Utifrån kommer snabbt nummer 6 Västerbo Darling. Vi har även 7 Kapak Boko, längre utifrån även 8 Tiger Elkär. 3 hästar är beredda in i den första svängen. Med i rygg på ledaren ett Bilbao, galopp för 8 Tiger Elkär. Men det är nummer 6 Västerbo Darling som har ledningen. 7 Kapak Boko är utvändigt. Kommer här upp mot 500 meter. Med 6 Västerbo Darling i ledningen så verkas halvvarvet på 1.11,5. Tuff inledning på loppet alltså. Vi har haft galopp även för 9 Navigator Face här när nu nummer 5 Mr. Hotshot landar utvändigt om 6 Västerbo Darling. Dryga 1300 meter till mål, sida vid sida där framme 6 Västerbo Darling och 5 Mr. Hotshot. Följ där de utav ett Bilbao. Det är 6 Västerbo Darling som tar emot där framme, kommer upp här till 1000 meter. Ja, det har gått undan inledningsvarvet 1.12,7. Längre ner i andra spår finns nummer 14 Speedy Star DK. Där bakom 2 Royal B invändigt nummer 7 Kapak Boko och sen följer 12 BE Firewings i andra spår. Längre ner nummer 11 Presley. Där bakom finns 4 Greve Monte Cristo. Ska ut strax på den sista bortre långsidan. Där invändigt även 13 Lindy Hope Kalmon och 10 Kira Sand följer sedan. Här när de är ute på den sista bortre långsidan. I ledningen där är nummer 6 Västerbo Darling närmast följt av nummer 5 Mr. Hotshot. Kommer här och ska in i slutsvängen med bakom tätduon finns nummer 2 Royal B. Vi gör där utvändigt också nummer 14 Speedy Star DK som nu provar i tredje spår här i utgången av den sista svängen. Då vid ledningen har nummer 6 Västerbo Darling. 6 Västerbo Darling leder. Mitt i banan kommer nummer 14 Speedy Star DK för Axel Jakobsen. Det är nummer 14 Speedy Star DK som får ett litet övertag på 6 Västerbo Darling. De kommer här sista biten in mot mål. Grepp för nummer 14 Speedy Star DK Axel Jakobsen. Blommor och priset till Axel Jakobsen, grattis. Tack ska du ha. Spår 14 bakom bilen. Vad har man för tankar när man kör ut med ett sånt spår? Att man skulle stannat hemma. Men det var tur att du inte gjorde det. Ja, man måste vara med och tävla. Det händer mycket ute på banan. Hur löste ni det här då? Ja, flygande start igenom till tredje invändigt. Det var makalöst. Och sen hade tur och kunde slinka ut andra utvändigt. Och över upploppet så jobbar ni på bra både du och hästen? Han blev seg till slut när han kom före så jag fick ju hålla igång honom till mål. Vad har du att säga om honom för övrigt? Förutom att han vann idag? Ja, man kommer ganska långt om man har som fin skalle som den här hästen har. Det är hans bästa egenskap, han vill. Mm, framförallt, vad finns det mer då? Ja, det finns inte så mycket mer, men det räcker. Bra skalle alltså? Ja, absolut. Stort grattis. Tack ska du ha. Axel Jakobsen som tränar och körde Speedy Star DK till seger i V44.